Välkommen kära främling till vårt rena fina land. Jag borstar tänderna två gånger varje dag. Moral, hurra! Men det räcker inte alls för att bli en riktig svensk. Språket ska du klara, för jag ställer krav. Jag är svensk, det är inte du. Jag ställer krav, det får inte du. Jag är svensk, moral, hurra! För jag kan stava till data intrång, det kan inte du. Aj, yeah.